Linda heter jag och jag jobbar som utredare på relationsvåldsavdelningen. Jag heter då Thomas och jag är gruppchef för relationsvåldsgruppen som finns i polismästardistrikt. Vem är det som ringer när det här äger rum? Är det ofta är det kvinnan själv om man tänker att det är en man som har slagit en kvinna? Eller är det grannar som reagerar? Går du att se någonting, någon generell linje där? Mer och mer nu har det blivit att det är målsägarna själva som ringer till polisen. Och... ser du en ändring där? Ja, tidigare var det mer grannar som ringde, utan det, benägenheten för målsägarna att ringa själv ökar. Hur är det med vittnen i de här fallen? Är det så barn som vittnar eller har man bara står ord mot ord? Eller hur kan det se ut? Är det lättare eller svårare om man jämför med misshandel på stan? Det är ju jättesvåra de här utredningarna, för ofta blir det mannens ord mot kvinnans. Det blir en trovärdighetsutredning som vi håller på med. Oftast har man ju talat med någon och hur det utredningarna går ut på att de ska komma ihåg vilka de talat med, vilka de har visat sina skador för och så. Det är ju, man får förlita sig att det var grannar och den utsattes vänner och bekanta arbetskamrater har hört under årens lopp. Så där är våra vittnen. Vi använder strängt taget aldrig barnen som vittnen, för de ska inte behöva vara den som avgör i de här fallen. Det är mycket psykologi. Det är ju ens föräldrar och man ska inte ställa barnen i den enas eller den andras riktning här. Utan det är ju först när de själva är utsatta som man hör barnen. Om de är utsatta för våld eller annat. Om man kommer ut till en lägenhet där sånt här ägt rum, vad är viktigt att tänka på som polis? Ofta så åker ju en patrull ut och ja, du plingar på dörren och hoppas på att det är någon som öppnar i alla fall. Och det första är ju att försöka att separera mannen och kvinnan. Ta varje person och prata med för sig. Och även kolla om det finns barn i lägenheten också. För att de inte ska bli rädda att vi kommer. Och det är oftast väldigt svårt, tycker jag, att få en bra bild kanske direkt i lägenheten, eftersom att om nu kvinnan har blivit utsatt så kanske inte det känns bekvämt att mannen är fortfarande kvar i lägenheten och sådär. Så om vi kommer fram till att mannen ska gripas, att han har begått ett brott mot kvinnan, då får vi alltid dit en till patrull och det är de som sköter in transporten så att säga, så att vi på plats är alltid kvar längst, eftersom att det är vi som har fått kontakt med kvinnan och det ska göras klart först då. Och meningen är att man ska, om det är möjligt, filma kvinnan och hålla ett väldigt kort förhör där man fångar stunden. Där får man ju med hur hon uttrycker sig och hur hon mår just den här stunden efter det hon är utsatt för. För ofta blir det ju så att mannen på något sätt eller dennes släktingar försöker påverka kvinnan att det här var väl inte så farligt och så, men ja, men allting finns på videofilm kan kvinnan säga då. Det är ett hjälpmedel för henne att vara kvar i utredningen. Det upprättas en anmälan då vi kommer in på stationen. Och sen så utreder ju det. Och hon hörs ju återigen då. Eftersom att åklagaren vill ju ha så mycket uppgifter som möjligt om det ska gå vidare till att han ska bli anhållen och kanske häktad. Åklagarmyndigheten anhåller ju och häktar i större utsträckning i de här fallen, vilket gör att man kan ha en rättegång inom 3 veckor i de fallen. Då blir det en snabb process. Det beror ju på att det oftast är då risk för fortsatt brottslighet i de här fallen eftersom de bor tillsammans. I något fall finns det ju att när man är mediebrott att man då kan få hjälp mot sitt beteende. Nu startar man i norra delarna av Stockholm också ett projekt där då man inte, kanske inte är då frihetsprövad så, där män ska kunna komma dit och tala om sina beteenden. Så det är under uppstart, men det finns alldeles för få möjligheter. Så det finns inte många projekt eller pågående arbetsinsatser mot männen. Oftast beroende på att männen alltid nekar. De vänder oftast det hela till att det är kvinnans fel i sina förhör hela vägen till rättegången. Det är väldigt få fall att mannen medger att det är de som
har gjort något eller att de på något sätt är skyldiga. Förr i tiden då så ansåg man att misshandeln i hemmet var en privat angelägenhet. Det här ändrades 1982. Då kom en lagstiftning då följde här under misshandel på enskild plats under allmänt åtal. Och då kunde man ju då skriva en anmälan trots att målsägaren inte ville medverka. Sen tog det ju tid innan det började fungera bättre. I våra hotbildsbedömningar så kan man ju se olika tendenser då, och när man tittar på de här olika fall man haft, så när någon är utåtagerande, skriker och gapar, hotar att man ska döda och så, kan man oftast vara lugn att något dödligt våld inte ska förekomma. Däremot om man ser i ett fall att den här gärningsmannen är förkrossad, men man märker att det händer inte så mycket så, utan där kan man eventuellt vara lite rädd att något kan hända. Han har inga framtidsutsikter, hela hans liv är förstört, hans enda kära försvinner ifrån honom, om man nu säger så. Då kan det vara mycket som händer i hans huvud och planer på det värsta kan planeras. Och det är ju väldigt svårt för oss att veta vilka fall det är. En varningsklocka tycker jag när man pratar med målsägande är det hur mannen brukar bete sig mot henne och hur det var när de träffades. För ofta så trappas det upp att har man de här indikationerna på att man är kontrollerande och styrande, och jag tycker oftast det leder till att kvinnan har blivit misshandlad, eftersom att mannen kanske lider av dålig självkänsla och oftast kanske han tar över kontrollen på något sätt genom att sätta henne lite grann i en bur på något sätt.